Vilken sajt är du här för? Fragbite. Ja, härligt. Nej, Rakikoa. Punkt. SE. Rakikoa.se. Vi står i turneringsområdet för Quake. Vi har med oss... nu blir det motljus. Kan du vända dig lite? Dronar. Blaze. CPM-turneringen ska precis starta. Yes. Igår spelade ni gruppspelet i Quake World. Ja. Yeah. Kan du bara snabbt, vad hände i Quake World? Quake World, det var väldigt kul. Vi hade ett verk så kunde inte Paradox komma, dansken. Han är ju Dreamhack-mästare sedan gammalt. Ja, han vann i första turneringen. Men då fick vi in Vu som fick för sig att spela Quake World istället. Och han var ingen, han skämdes inte för sig. Ja, nej, han gick rakt in i slutspelet här. Hur känns det att ha Vu på plats? Det är stort. Ja, det är riktigt kul. Vi sa att liksom, folk vill spela Quake. Folk blir du hard nipples när Vu är här? Ja, lite. Största namnet på plats är Vu. Det är helt klart Vu. Är det något av en idol för dig? Ja, kanske. Gillar du hans spelstil? Ja, aggressiv ska det vara. CPM 1A. CPM 1A. Gillar du det? Det är fint. För jag har sett, jag kommer ihåg en match mellan Vu och Vampire på CPM 1A. Ja. Världsklass. Det är världsklass, ja. Vu sitter där borta. Ska vi smyga fram och titta lite? Vem är tjejen som sitter bredvid? Det är hans flickvän. Ah. Är de live? Ja. Vu mot Medar. Medar finsk spelare. Kommer från QV egentligen. Vu bör inte ha några problem att slå han, men vi får se. Vilken map är de kör just nu? Ser inte, jag tror det är CPM 1A. Oj. Spännande. Vad är nyckeln till den mappen liksom? Finns det någon speciell area man ska hålla för att liksom låsa? Det finns en teleporter som tar en från nederst våningen upp till översta våningen. LG ligger. Samt en armor. Och kontrollerar man den så har man oftast... ja, mappen i sin hand så att det är. Hur många frags brukar det bli på CPM 1A? Finns det något... Något gyllene medeltal? Ja. 13-37. Ja, nej. Precis. Ja, det är 13-37. Ja, men det är nog uppåt 60 frags eller någonting. Jag såg resultatet där var 57 till minus 3. Så vi ser att Vu är i form i alla fall. Ja. Vad tror du om finalen i CPMA på Dream Arena Extreme? Kan det bli höjdpunkten av Quake i Europa på 2000-talet? Eller är det någonting som kan slå det? Jag vet inte. Vi har ju tyvärr inte så många spelare här på plats. Nej. Det var många som inte kunde dyka upp av någon anledning. Foye, är inte han här? Nej, tyvärr. Foye har hoppat av. Han har hoppat av. Då ska vi extra det. Ja, samt två tyskar. Vad är det för anledning? Jag vet inte. Jag kommer inte ihåg vad han sa för anledning. Han nämnde det för någon dag sedan för mig. Men jag får med att det inte var någon sån jättebra anledning. Nej, så lite besviken typ är man. Ja, jag ska spela Quake Live. Med Trito. Sen så har vi två tyska också som dök upp. Som jag hade ganska stora poppningar om. Ja, det är som det är, men det var tråkigt. Samt en ny spelare som heter Aves. Som är riktigt duktig också. Är det här sista gången vi ser CPM? Är det Quake Live för hela slanten nu? Det är mycket möjligt att det kan bli så. Har vi inte mer support från communityn så blir det svårt att genomföra det, tror jag. Ja. Men Quake Forever, det kan vi nästan lova att det kommer tillbaka. Quake Forever stannar. Ja, härligt. Ja, här ser vi alltså Vu sitter och spelar andra mappen. Han vann den första stort. Och ja, det är mycket spännande som du ser. Kom gärna hit och titta, eller hur? Precis. Ja, tack. Tack.